i kollektivtrafiken, oavsett tid på dygnet och även på arbetsplatser där man inte kan hålla avstånd. Hur tänker ni kring det? Ja, men det är viktigt det här sista du säger, där man inte kan hålla avstånd. Det är ju extremt viktigt att vi nu inte liksom går i den fällan att vi tror att nu tar vi på oss munskydd, då kan vi gå tillbaka och trängas på arbetsplatsen, eller då kan vi tränga oss in på en redan full bluss. För då får vi helt motsatt effekt, utan fortfarande är det att hålla avstånd är ju den åtgärd vi vet som fungerar väldigt bra. Munskydden kan nog ha en viss effekt, men den är inte i närheten av den effekt man har av att hålla avstånd. Så hur kommer ni göra på Folkhälsomyndigheten imorgon till exempel? Ja, vi är ju extremt få. Jag är inte på kontoret och det är ju extremt få på kontoret. Så där har vi absolut inga problem med trängsel. Mm. Vi tar...